Hallå allihopa och välkomna tillbaka till min Sims 2 Uddaholm introduktion. Vi har i stort sett gjort eller introducerat alla familjer här i Uddaholm förutom en. Eller ja, det är väl två egentligen kvar. Eller tre till och med. Basse som vi ska ha nu. Sen är det ytterligare två som hör till Uddaholm som inte jag har placerat ut ännu. Men vi kan i alla fall börja med Basse, eller Basse, som bor på Ingenstansvägen 51. Tank har alltid levt under sträng uppsikt från sin pappa, general Snagg Basse. Kan Tank leva upp till sin pappas förväntningar i denna civila militärbas? Civila militärbas. Ja, Tank har vi ju här då. Han lever under sträng uppsikt över sin pappa. Det är väl lite favoritsonen detta. Han vill helt enkelt bli som sin pappa. Som jobbar inom karriär, militär eller vad man ska kalla det. Sen har vi ju då Rick. Som är, han bryr sig inte alls om sin pappa och vad han tycker och säger. Han är liksom free spirit sådär. Så de här två är ju väldigt osams sådär, och även de här två. Han vill ju bli som sin farsa, han vill bli raka motsatsen. Sen har vi ju även den allra minsta Buster, och han är väl lite, alltså han är utanför detta, så han vill väl såklart plisa hans pappa och sådär, men han hatar ju att hans bröder bråkar och sånt där. Ja, så att han har väl inte jättetrevligt. Kommer lite i kläm. Men jag har då general Snagg Basse, fadern i detta hushåll. Han är i populär ambitionen. Vi har Tank Basse som också är populär. Vi har Rick som är romantisk. Och Buster då, som är uppväxt ambitionen som inte riktigt kan ha en eftersom han är barn. Men vi hoppar in här direkt och så får vi se vad planerade event denna familj har. Så där. Vi trycker på play. Nej, det var faktiskt inte alls. För vi har ju då general Snagg Basse. Han hatar aliens. Han är väldigt emot aliens. Därav är han väldigt emot smedhushållet. Av någon anledning gillar han inte Laszlo och de här heller. Det kanske är för att de gillar aliens, I don't know. Han är inte så jävla, jag ursäkta mitt språk, han är inte så omtyckt i detta område kan man väl säga. General Snagg fick sina tre barn tillsammans med Laila Basse, men hon avled, eller snarare, nu får vi inte se det eftersom hon har avlidit, men ska vi se här, ja. Niggemos var ju hon som gick bort. Hon hade ju massa gravstenar i sin trädgård och en av de gravstenarna är faktiskt hans fru. Och vi kan ju inte riktigt se det eftersom hon har avlidit, men han hatade ju henne också just för att han vet om att hon dog hos henne och att hon antagligen har blivit mördad. Så ja, han är lite osams med alla här. Och så vi kan även se här, han är inte jättebra kompis med Tank. Men han i alla fall gillar Tank mer än, som ni ser, Basse och Buster. Buster är väldigt neutral. Hos Tank kan vi se, jag tror att de började ett slagsmål. Han invaderade ju Johnny Smeds födelsedagsfest och jag tror de hamnade i bråk, för de hatar verkligen varandra. Och han är ju kompis med sin pappa. Men ja, som sagt, känslorna är väl inte ömsesidiga där riktigt. Och han är inte jättebra kompis med Rick heller och väldigt neutral med Buster. Vi har Rick här då, som är kompis med Buster. Det är väl två av dem som kommer överens i den här familjen. De är väl väldigt jämlika så. Som sagt, gillar inte sin andra brorsa. Gillar definitivt inte sin pappa. Kompis med Ophelia. Och även helt okej med Johnny där. Och Buster, han som sagt
Han vill ju att alla bara ska vara sams och vänner. Så att han är ju väldigt kompis med alla. Så han känner ju även Gilles med. Han är i toppen av sin karriär. Denna general Snag. Level 10. Vi har även Tank som också har väldigt bra betyg. Han har inget jobb än. Vi har Rick som inte har jättebra betyg. Han jobbar även inom... vad heter det? Jag vet inte vad den här karriären heter. Slöfock heter den. Och ja, väldigt bra arbetsbetyg där, om man ska säga. Och Buster också i toppen. Det var inget mer så, tänker jag. Nej. Vi kan faktiskt trycka på play här direkt och se vad som händer. Så! Unge Tank vill verkligen bli uppskattad av sin pappa. Kommer Tanks far att respektera honom om han hittar ett bra arbete och jobbar hårt? Använd datorn för att börja leta efter jobb. Jajamän. Vi kan även låsa in på högsta betyg. Vi kan låsa in den där att han önskar att han får också betyg. Det här vet jag inte. Besegra liemannen. Vet inte var det här kommer ifrån riktigt. Rick vill flirta. Han är ju romantikambitionen så han kommer ju vilja flirta och hålla på hela tiden. Vi låser in det. Han vill börja studera på universitet men eftersom han har ett tag kvar innan han blir vuxen så låser jag inte in det riktigt än. Och barn eller Buster har inte riktigt någon ambition. Så, men jag tänker att han kan faktiskt gå ut och prata med sin pappa. Eller pappa, brorsa menar jag. Och du kan väl ta och använda den. Och sen kan du ta och titta på. Och eftersom Tank vill bli så sin pappa så kommer han ju självklart vilja jobba inom militären. Och det här är ju även en liten knuff mot rätt riktning. För det här är det enda jobbet han kan söka till. Annars brukar det vara 3 jobb per dag. Men det här militär är just det enda som finns idag. Så det är liksom ett litet tecken på att ja, han vill också in i militärgrenen som sin fader. Så vi ska ta det jobbet. Han ska jobba idag, såg det ut som jag. Kommer klockan 13.00 och även andra brorsan ska även jobba idag. Och han vill få en färdighetspoäng i karisma så han kan faktiskt jobba på det. För han vill ju som sagt jobba hårt och få sin pappas approval. Du ska byta till den. Sen även här så har de den här lilla militärgrejen eller vad man ska kalla det. Och general Snag är ju väldigt hård mot sina barn och vill att de ska vara fysiska och tränade och sånt där. Så att jag brukar göra så. Jag tror det är så lite inplanerat också att han ska undervisa sina barn i den här. Och speciellt Buster, för han är faktiskt lite överviktig. Inte för att man tycker att det ser ut som det är i Sims 2 så är de ju väldigt dåliga med det här. Just hur kroppen ser ut. Men han är lite överviktig typ och general Snag är väl inte riktigt med det. Så vi ska träna honom och han kommer säga ja. Så de ska träna tills han blir lite mer fit. Du kan ta och göra så. Han fick en färdighetspoäng så du kan faktiskt du avbryta det och så kan du ta och sätta dig i tvn. Just nu gäller det bara att få de här på så bra humör som möjligt.
Så att de kan sitta och umgås lite. Och där blev man lite fittare. Han vill även få kreativitet. Okej, okay. Det kan du väl få. Jag tror inte att de har någon ett stativ eller någonting. Nej. Du kan väl vara med där också och du kan ta och servera frukost. Och här kommer datorn. Den tar vi bort. Rick har känner ingen. Han kan ju inte få ett kärleksintresse om han inte känner någon. Det var väldigt högt förresten. Måste kan vi sänka lite så där. Så min tanke är att man hoppas i alla fall att han lär känna någon i skolan eller ta med en kompis. Och starta lite kärleksintressen så. Det är ingen i staden så att säga som är liksom planerad just att de här två ska ha ett kärleksintresse. Så man får vara lite fritt där. Jag brukar vilja göra så när både Buster och Jill har blivit tonåringar att de två inleder ett litet förhållande. Men som sagt, det är väldigt fritt fram hur man vill göra. Ni kan ju ta och snacka lite. Bli kompisar. Egentligen så är de förbestämda små rutorna klara hos de här, utan det var mer att man skulle leda in Tank i rätt riktning till militären som hans fader. Men jag brukar gilla att spela tills åh nej, de ska bråka. Jag tror inte han hinner dock innan nu bilen till arbetet kommer. Precis. Nej, men vad var det jag tänkte säga? Jag minns inte. Jo, att jag brukar vänta till de kommer, eller till dagen efter på måndagen där och efter alla kommer hem från skola och jobbet. Just för att eventuellt uppfylla lite önskningar och att se om Tank får högre betyg. Det är inte säkert att han får det. Men jag tänker att jag snabbspolar här tills grabbarna kommer hem från jobbet. Och se vad som händer då. Så, då är grabbarna hemma. Ska vi se hur det gick. Ingen befordran. Ingen befordran. Nej, okej. Kommer ni överens? Nej, jag vet inte vem du är. Men snälla vännen, du kan ju ta och städa där då. Du kan ju ta och servera mat. Medan du tar och fräschar upp dig. Jag tänkte säga, han har även ett want att han vill slåss med Paul, men det försvann. Jag tänkte även vi ska fixa lite universitetsgrejer och sånt där.
Eftersom han har nått toppen av sin karriär och det är militär så tänker jag han har gått på universitetet. Men jag vet inte, political science tror jag att det känns rätt, ja. Så. Jag vet även sen tidigare att hans sekundära ambition är framgång. Han vill köpa mycket saker. Vilket jag är lite sad över. Jag vill gärna se att han har familjeambitioner. Jag älskar familjeambitionen. Jag vill bara ha barn. Hans lifetime want är the law. Det känns inte riktigt som att han... att det är han. Jag försöker alltid rerolla så att militärgrejen kommer upp. Men grejen är eftersom han redan är level 10 så uppnås inte den av någon anledning. Alltså jag vet inte om det, den inte känner av att han redan är i nivå 10. Men jag brukar alltid gilla att ha den där. För ibland händer det att när han går till jobbet så får han sån här lite meddelande som avgör om han behåller jobbet, får högre lön eller blir befordrad eller blir av med jobbet till och med. Så jag brukar gilla att ha den så att han kan ta jobbet igen och eventuellt bygga upp sin karriär igen. Men det var väldigt svårt att hitta den. Jag hittar inte den militärgrejen så jag tänker att jag nöjer mig med att han vill tjäna 100 000, vet det, simoleons heter det. Jag känner att det kan även passa in i honom. Bli the law. Fine. Bli rockgar. Fine. Och du har ingen än och ni har inte börjat på universiteten. Så det var inte så mycket mer där. Så nu egentligen är det inte så mycket kvar utan nu ska vi bara ta hand om dem tills dagen efter. Så det är i stort sett precis det jag tänker göra. De kommer nu att sitta här och ta hand om och sen kommer de ju att lägga sig. Så att jag spolar och så syns vi helt enkelt dagen efter när de är på väg till skola och jobb. Så, då ska vi se. Alla är på jobb och skola och då får General Slug ett sånt här meddelande. Och det är väl det här som kommer avgöra om han blir kickad eller får behålla sitt jobb. Det är en lugn dag på kontoret och General Slug sitter bakom sitt flotta skrivbord när det ringer på hans privata linje. Han lyfter luren och blir förvånad över att höra presidentens röst i andra änden. Man har tydligen fått in trovärdig information som visar att en stor satellit har börjat bryta sin omloppsbana, vilket gör att den kan kraschlanda i ett område med mycket stor befolkning. Det är ett allvarligt problem och presidenten vill ha råd av General Slug eftersom han är en veteran och erfarenheter från både armén, flygvapnet och rymden. Ska man skicka upp en rymdfärja som försöker genskjuta satelliten eller ska man försöka använda det nya sofistikerade missilsystemet och skjuta den fallande satelliten i ofarliga småbitar? Och jag tror lite att det här är 50-50 för jag har valt olika flera gånger och så har det varit olika outcomes liksom. Så det är 50-50 på vad man väljer här. Men för mig låter det lite som att man kanske ska genskjuta, det låter lite som safe. Oh, det verkar safe. General Slug vet inte mycket om satelliten, men det låter inte som något större problem att skicka upp ett rymdskepp och knuffa tillbaka satelliten på sin plats. Han informerar presidenten om att det bör skicka upp en besättning som sätter som rättar till situationen. Men i ett anfall av heroism eller egotism insisterar han på att själv leda besättningen ut i rymden. Trots protester från några av sina kollegor står General Slug fast vid sina planer och åker ut i rymden med resten av besättningen. Men General Slug har inte varit ute i rymden på väldigt länge. Han tappar bort sig vid en rymdpromenad på satelliten och råkar skada en skärm med sin livlina. Besättningen måste rädda General Slug eftersom hans livlina skadades och han får tillbringa resten av uppdraget ombord på rymdfärjan. Medan resten av besättningen blir hjältar. General Slug förlorar 2 poäng i teknik och 2 poäng i karisma som ett resultat av sitt envisa hjältemod.
Och han blir, nej, han blir degraderad till astronaut för att jobba sin, ah, okej. Okay. Han är level 9 nu istället. Så kan det gå. Så nu hade det kanske varit nice att försöka få den här militär nå nivå 10. Det är synd att man inte kan söka på den eller peka på den, att det är just den här jag vill ha. Där! Yes, nu fick jag den. Och förhoppningsvis så blir han befordrad till level 10 och då uppfyller han sin livsönskan. Men detta betyder att han kom hem lite tidigare, men han fick även med en kompis med hem. Som jag tänkte att vi pratar med direkt för att få lite umgänge upp. Och grabbarna kom hem och han fick bra betyg. Och det verkar även som att han vill börja studera på universitetet. Jag tänker inte låsa in det ännu för att det är ytterligare en dag kvar. Som han får rolla den, tänker jag. Betygen har blivit bättre hos Rick, så det är nice. Ni kan ju ta och snacka lite mer. Du kan ta och hämta rester. Och du kan ju faktiskt ta och titta på då. Nu ska vi se, hämta rester. Du får färdighetspoäng och du måste faktiskt få färdighetspoäng för att få befordran. Du är på poäng så du kan faktiskt ta och springa banan. Och nu kommer Buster hem. Och han har fortfarande högsta betyg också. Jättebra. Så. Och det är faktiskt allt planerade event för de här faktiskt. Det händer liksom inget mer. Utan det är för oss att bestämma deras öde. Nu är det ju så här också att jag sa ju att jag hade två familjer kvar som är i The Basket, eller de är inte utplacerade. Men jag får se hur jag gör med det. För jag har ju fått jättestort intresse för Sims 3 här igen. och jag vet inte, det känns lite mycket att jag har SSO, Minecraft, Sims 2 och Sims 3. Så jag väljer faktiskt bort Sims 2. Jag vill jättegärna spela eller fortsätta med min Sims 3-serie. Sen får vi se längre fram om jag kanske tar en break från Sims 3 och börjar med Sims 2 igen och fortsätter här eller hur jag gör. Men just at the moment så eventuellt så väljer jag att ta en liten break från Sims 2. Just för att det blir för mycket annars. Men om ni tyckte om videon så får ni jättegärna tumma upp den och glöm inte att prenumerera på min kanal om ni inte redan gör det. Så hoppas jag att du får en jättebra dag så syns vi i nästa video. Bye-bye!